Anders är läget i avtalsförhandlingarna som pågår just nu? Ja, I de här ekonomiska förutsättningarna så är det ju ganska irriterat därför att vi har olika bild. Facken har ju en uppfattning om att vi ska ha ett avtal som ligger klart över 2%. Eh, deras argumentation kanske inte nu längre är den svenska inflationen för det låter lite ihåligt men, men där ligger man. Och vi har en uppfattning om att man måste ha ett avtal som ligger väldigt lågt. Så till den frågan så är det inte ett gott eh, förhandlingsklimat skulle jag säga.